Ja, Simon, ett guldår är på väg att ta slut. Hur skulle du sammanfatta 2015? Nej, fantastiskt. Hänt mycket. Mycket roligt. Massa fotbollsmatcher. Och jag fick vinna två guld då, så det var ju helt otroligt då. Så den sommaren och var helt fantastiskt också. Du vann ju Groningens första titel någonsin och sen så ett EM-guld på det. Vilket är störst? Ja, U21-guldet är ju fantastiskt då, på grund av att det är Sverige då. Man vinner med Sverige är ju liksom, ja, det har ju aldrig hänt, tror jag, någonsin att jag har vunnit någon FIFA-turnering i alla fall med Sverige. Så det är ju helt fantastiskt för mig att uppleva det. Sen var ju Groningen var ju också helt fantastiskt för klubbens första titel, så det är ju klart det är svårt att säga vad som är störst, men jag tror väl att U21-EM var ju liksom kanske det största jag har fått uppleva, just för att det är med Sverige då. Sen under nu hösten så har du fått väldigt mycket beröm i Holland för ditt spel i Groningen. Hur tycker du själv att det har gått? Nej, men det har gått bra. Det rullar på fint. Jag får spela väldigt, väldigt mycket. Jag spelar massa matcher och har utvecklats väldigt mycket. Jag har lärt mig väldigt mycket sådär och har börjat komma in i det holländska spelet också. Så det känns väldigt bra och jag får stort förtroende från, liksom, från tränare och klubbkamrater. Så det har varit väldigt kul. Känner du att det är snart dags att ta nästa steg i karriären? Jag har inte tänkt så mycket på det här, utan det är liksom, jag har fortfarande bara varit i Holland nu i ett år. Så det är inte jättelång tid, så jag tror jag kan lära mig väldigt mycket fortfarande i Holland. Så det är väl inget jag stressar mot, men sen är det klart att man vill alltid komma så högt upp man kan. Liksom, så det är en balansgång, liksom, men jag tror det är viktigt att man försöker hålla sig i nuet. Mm. Väntar 2016 nu, vad ser du fram emot mest nästa kommande år? Ja, det är ju, först och främst handlar det om att göra en bra vård då, i Groningen då, för det är det som någonstans ligger till grund om man ska vara med liksom, och få uppleva sommaren, både OS och EM där. Så om man ska drömma om sånt så måste man ju se till att man är oerhört bra i klubblagvården. Så fokuset ligger liksom på att göra ett väldigt, väldigt bra första halvår i Groningen. Sen får vi se om jag kan komma med i OS-truppen då, eller om det kanske kan bli något ännu mer om jag är fantastiskt bra, vem vet. Men någonstans man kvalificerar sig genom sitt klubblag då, och det är väl det som jag lägger mitt fokus på nu i alla fall. Mycket tänker man på ett eventuellt EM-slutspel till i sommar? Nej, ingenting egentligen faktiskt. Utan det är klart, det skulle vara en dröm och det är fantastiskt stort om man har chans att komma med där. Men någonstans så det krävs liksom väldigt, väldigt mycket av mig i Groningen då. Så därför finns det ingen mening att tänka på det. Utan mina prestationer i Groningen är det som kommer avgöra. Liksom. Så det är det man får fokusera på. Så vi kan hoppas att Simon och Zlatan tar över både Paris och Rio i sommar? Ja, det har varit en dröm.